Det är ett stort och omfattande arrangemang det här. Det är ett stort arrangemang med väldigt många människor engagerade, många frivilliga som gör ett oerhört fint jobb. Varför är det så viktigt för er i Ystad att fortsätta arbeta med tattoo? Ystad International Military Tattoo är det största eventet i Ystad. Det är en viktig del i profileringen av Ystad internationellt. De internationella musikkårerna, kommer de gärna eller får ni böna och be? Det finns ett mycket stort intresse för musikkårerna runt om i världen att få komma till Ystad. Ett exempel ser vi idag med Malaysia, Coldstream Guards från London. Och vi har också orkester från Nya Zeeland som har hört av sig för gärna vill komma till Ystad Tattoo. Men ni har krav också? Ystad Tattoo håller en mycket hög klass när det gäller de musikaliska framträdandena. Och därför är det viktigt att det är bara de bästa orkestrarna och musikkårerna som får möjlighet att spela i Ystad.